Just nu så är vi dystra, fulla personer som går på stan. Marian. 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 Ni ser ju, vi är riktigt dåligt humör just nu. Det är så det ser ut. Ni är på riktigt dåligt humör på stan. Efter 5 som var fett tråkigt. Jag fattar inte ens att vi gick dit än. Men tydligen så gick vi dit ändå. För en fucking idiot sa att vi skulle gå dit. Men det är lugnt alltså, det är lugnt. Så här ser det. Den är 1. Klockan är bara 1. Vi går här på stan som någon fucking luffare som tror att livet är kul efter vi har varit på 5. Men det är slang. Det är slang. Får du verkligen prata med dig själv? Ja. Jävla mobbad. Och så där ser en surkort ut. På en kväll efter 5. Så roligt har vi på 5. Kan de ta mig hem eller? Så om vi har cash nu så blir det ju McDonalds. Annars blir det ju bajskorv. Jag har inte ens cash med mig, inte ens bankkort. Men okej. Är du dubbel? Jag kommer ut med nu. Håll käften. Okej, håll käften. Jag bara filmar. Kolla här sätt. Säg sin tur på McDonalds. Här kommer vi, alla brev. Nej men. Men du kvalade, du må komma. Nej. Så glad är vi efter en färg. Men vi hörs senare då, ja. Peace, bror.